12.08 i matte 1b och 12.10 i matte 1a. Beräkna sig det här. Så ska vi ha a. Vi har 7, så drar jag med 5, adderar med 1. Så har vi. Jag gör under istället. Så. Vi börjar från vänster, så 7, så drar jag med 5, 2, adderar med 1. Och då blir det 3. B. Har vi negativ 2, adderar med 5, så drar jag med 1. Så negativ 2, adderar med 5, är positiv 3. Sen subtraherar med 1, då är det 2. Från vänster. Kom ihåg att ni måste börja från vänster. Prioriteringsregel på något sätt. Så negativ 1, subtraherar med 3, adderar med 1. Så har vi negativ 3, subtraherar med 3, negativ 4, adderar med 1. Så har vi negativ 3. Det finns naturligtvis, ni kan se att den här och den där blir 0. Det är därför det blir bara negativ 3. Det. Ser det till oss. Här 1 subtraherar med 7, adderar med 2. Här vi 1 subtraherar med 7 är negativ 6, adderar med 2. Så får vi negativ 4.